Halloj! Nu är det mitten av juli och vi ska alldeles strax bege oss mot tåget och åka in till stan för att ta båten därifrån ut till våran skärgårdsö. Vi var där för en vecka sedan, men nu har vi varit hemma en vecka och gjort lite BVC-besök och Emil har jobbat lite. Men nu ska vi alltså ut till ön igen. Otto har somnat i vagnen, han är jättetrött. Han har varit vaken i 2 timmar så det är inte så konstigt att han däckade. Walter är också jättetrött och han ska sova i selen. Tänkte vi, för det brukar han kunna göra väldigt bra. Så att vi har Otto i vagnen och Walter i selen och sen har vi lite packning i vagnen och sen lite packning på Emil och mig. Som är på agendan nu. Jag tänker att jag filmar lite så här små filmklipp från den här skärgårdsvistelsen. Det är lite svårt när det är mycket så här familj och så. Och alla vill kanske inte vara med på film. Men lite små glimtar kan det nog bli i alla fall. Hallå, nu har vi varit här ute i nästan en vecka. Och tiden går i sakta mak. Men ändå så flyger den förbi. Det har blivit mycket bad på stranden och sen lite spel och lite bok. Walter älskar att vara ute så att det är antingen hämtar skorna och sin solhatt för att gå ut i blåbärsriset. Eller så är det för att han vill gå ner till stranden och bada. Vi har också varit över på Möja och käkat pizza med min faster och hennes man. Men annars har vi hållit oss på våran ö. Och nu har Emils son kommit ut också. Så att nu är jag på väg ner till stranden med lite vatten till Walter. Och sen så ska vi fika lite. Vi hade med oss allting utom vattnet. Och sen imorgon så kommer Emils ena syrre med familj hit. Så det blir mysigt. Men nu lite mer strandhäng. Hemma igen, vi kom hem igår kväll, nu är det måndag. Och det blev kanske inte så mycket filmat som jag hade tänkt. Jag tänkte så här, men nu kan jag filma lite mer från vad vi gör där ute. Och kanske även filma när jag fotar. Men jag glömde lite av den här lilla kameran som jag filmar med. För att det är ganska intensivt med dels den här som är 2 månader nu. Och med han som är snart 16 månader. Och sen så har vi även haft Emils 5-åring ute. Och besöker Emils syster och så. Det var jättetrevligt och jättehärligt. Men just filmandet kommer längst ner på prioriteringslistan. Jag tycker till och med att det är svårt att få till att gå ut och fota med stora kameror och fota stillbilder. Men det har jag faktiskt gjort lite grann. Och då har jag inte filmat just för att jag vill passa på att hinna ta bilder. Och det tar ju mycket längre tid om man ska filma samtidigt också. Men jag kan slänga in ett gäng stillbilder här så får ni se vad jag har fotat för något.
fler bilder och mer om våran skärgårdsvistelse kommer komma upp på min blogg, Stora små äventyr, biglittleadventures.se. Och jag länkar det här nedanför under videon också. Nu är vi alltså hemma. Jag ska lägga in stillbilderna i datorn och redigera dem. Vi ska också röja massa här hemma och städa och fixa lite innan vi åker iväg på nästa lilla äventyr. Och jag tror att nästa lilla äventyr blir lite lättare att filma just för att det är mer en upplevelse, en händelse som är mer specifik. Men vi får se. Jag tänker att jag avslutar den här videon här i alla fall. Och om du gillar den så får du trycka tummen upp. Kommentera gärna här nere. Och prenumerera om du inte redan gör det. Så ses vi i nästa video helt enkelt. Ha det så bra. Hej då.